Hej, jag heter Raymond Dahlgren. Jag är föreläsare och coach inom personlig utveckling. Och jag är inne och pratar en hel del om ämnet stress just nu och har ju varit det de senaste veckorna. Och ännu en av frågorna som jag brukar få kring ämnet stress är det här. Min vardag, mitt arbete, min arbetsvardag, det känns som att tiden inte riktigt räcker till. Och det här tror jag är ganska klassiskt att vi säger, tiden räcker inte till. Jag önskar att dygnet hade mer än 24 timmar. Om du skulle leva en vardag från morgon till kväll med fokus på det du gör, totalt fokus på det du gör i stunden, så skulle inte dina 24 timmar bara räcka till, utan du skulle få 20 timmar över. Så jag säger igen, om du skulle leva en vardag från morgon till kväll med absolut fokus på det du gör i stunden, så skulle du få massor med tid över. När du ska in i en tanke, när du ska in i ett projekt, när du ska skriva ett mejl, när du ska formulera någonting eller lösa ett problem, göra en arbetsuppgift, någonting, vad som helst, så tar det någonstans mellan 3-5 minuter innan du har kommit in i den tanken fullkomligt. Jag tar det igen. När du ska lösa en uppgift, när du ska göra något, det kan vara skriva ett mejl, det kan vara skriva en offert, läsa någonting, sätta dig in i någonting, lägga ditt fokus, verkligen fokusera in på det, så kan det ta någonstans mellan 3-5 minuter innan du kommer in i det. När du väl är inne i det, för att komma ut ur det, för att kunna släppa tanken kring det, så krävs det också runt 3 minuter för att släppa det. Så 3-5 minuter för att komma in i en tanke, ett projekt, och runt 3 minuter för att komma ur den igen. Till det här lägger vi in din käraste ägodel. Det mest fantastiska du äger och har. Din mobiltelefon. Hur ofta plingar den? Hur ofta ringer den varje dag? Så låt oss säga att du nu har lagt 3-5 minuter för att komma in i ett projekt. Så ringer mobilen. 3 minuter för att komma ur i tanken. Så du svarar i telefon, men du är inte riktigt inne i samtalet, för du är fortfarande kvar i det mejl som du höll på att komponera. Du pratar med din vän eller vem det nu är som har ringt. Du lägger på. Du kommer ur det samtalet, det vill säga 3 minuter för att komma ur samtalet. Återfokusera på det du höll på med. 3-5 minuter för att komma in i det igen. Så piper det och så får du ett mess. Du läser det. 3 minuter för att komma ut i det du hör på. Så här kan vi fortsätta. Så hur ofta ringer det? Messar det? Uppdaterar du din status på Facebook? Blir du nyfiken på att surfa på någonting? Var ärlig i ditt svar. Det kan vara en kollega som kommer förbi och säger hej också. Det kan vara precis vad som helst som stör dig. Om du nu bara förstår matematiken att det tar mellan 3-5 minuter innan du kommer in i ett projekt och 3 minuter innan du kommer ur projektet varje gång. Hur många minuter om dagen går åt till att gå in och ur olika fokusprojekt som du håller på med? Det blir rätt många timmar per dag. Så vad jag föreslår är att du tar en vecka och testar hur det är att vara mobilfri när du jobbar. Facebookfri när du jobbar. Internetfri när du jobbar. Och bara fokuserar på det du håller på med exakt just nu. Och det är vare sig du är på jobbet, eller du lagar mat hemma, eller pratar med dina barn. Var fokuserad på det du håller på med exakt just nu, så kommer du att märka att tiden inte bara räcker till, utan att du får tid över dessutom. Det är den här splittringen som skapar stressen inom oss. Och mobiltelefonen och det här att hoppa in och ut ur fokus hela tiden är någonting som skapar en enorm stress hos oss. Och dessutom snor väldigt mycket av vår tid. Prova det. Testa det i din vardag. Och kommentera gärna det på min hemsida raymonddahlgren.se. Så om du tyckte om den här videon, så får du jättegärna dela den på Facebook eller på din egen blogg med dina vänner och bekanta. Och vill du kommentera den, vill du prata vidare, diskutera, komma med egna insikter och frågor, så får du göra det jättegärna på min blogg, på min hemsida raymonddahlgren.se. Och vill du ha fler videos, mer information som du kan få bara via mitt nyhetsbrev, så kan du skriva upp dig på raymonddahlgren.se. Hoppas du får nytta av det här. Vi ses snart igen. Hej då.